Josefina Guttman har jobbat med grisar i över 20 år och hon känner en växande oro för att afrikansk svinpest kryper närmare våra gränser. Senast vi hade någon form av svinpest i Sverige var på 40-talet, men sedan det första fallet av den afrikanska varianten upptäcktes i Europa för 7 år sedan har sjukdomen spridit sig till vårt närområde som Estland, Lettland, Polen och Tyskland. Viruset som inte är farligt för människor men dödligt för grisar kan finnas i vår mat, och för att katastrofen skulle bli ett faktum räcker det med att en korvmacka med smittat kött slängs vid en rastplats i Sverige och äts upp av ett vildsvin. Jag är jätteorolig. Det medför väldigt mycket kostnader och lidande för djuren. Vi måste göra allt vi kan nu för att bromsa när den kommer in till oss, och då gäller det att minska vildsvinstammen, för det är de som sprider det. Och då räcker det inte med att jaga, menar du? Nej, det tycker vi inte. Vi behöver hjälp med fällor. Det finns idag några godkända fällor för vildsvin i Sverige, som den här i Lidköpingstrakten. Men LRF vill nu att regelverket lättas upp för att få fler att använda fångstmetoden för att minska vildsvinstammen och på så sätt också riskerna för spridning av svinpest om smittan når Sverige. Men då får mothugg av Jägareförbundet. Antalet vildsvin spelar inte särskilt stor roll för risken att få in och risken att sen sprids, utan det beror av helt andra faktorer. Sen tror inte vi på fällor av främst djurskyddsskäl. Vildsvin är flockdjur och flockdjur passar dåligt att fånga i fälla av djurskyddsetiska skäl helt enkelt. Sen är det också så att vildsvin är jättesvåra att fånga. De är som sagt flockdjur, de lär sig väldigt fort vad som är farligt och inte farligt, och jag tror inte fällor skulle göra någon skillnad alls. Får vi in smittan, och det är ju bara fråga om när det händer, inte om längre, när det är så utbrett i Europa. Så jättestora konsekvenser, och det är det även för allmänheten. Du får inte ut och gå med hunden, du får inte plocka svamp, du får inte jaga. Allt detta blir nedstängt. Ju mer vi kan minimera stammen i Sverige, ju lättare har vi att hantera det då när det kommer.